Jag heter Marie-Louise Kold och jag är konstnär. Jag hittade Lasse på nätet i 2011 och har anlitat honom ända sedan dess. Som egenföretagare är det förstås fullt upp och det är det säkert för många andra också. Så jag uppskattar verkligen att jag kan lägga all min tid med att jobba med min konst i ateljén och inte bekymra mig om att få in tillräckligt med ljus, varken där eller hemma. Han är inte bara väldigt duktig på att putsa fönster, han är proffsig i alla hänseenden och väldigt trevlig att ha att göra med. Allting blir helt enkelt långt över förväntan. Jag kan absolut rekommendera Lasse till alla som vill ha en ljusare, enklare, trevligare vardag.